Rickard tillbaka igen på pokermagazine.se. Jag pratar med Erik Stenlund som hade en hektisk helg i Målilla. Hur är läget, Erik? Mycket bra. Mycket bra. Hade du en kul helg? Ja, det var det faktiskt. Det var förmodligen bästa GP-rundan så här långt i år. Okej. Vad var det som gjorde att det blev så bra? Banans preparering, alltså den gjorde att redan från första hittills så var det massor med omkörningar och det var väldigt öppen speed, var jag ganska oklart vem som skulle till sist vinna, även om det var några gubbar nu då, som Golov, han startade tävlingen lite trögt, men sen så utvecklades det till en fin avslutning för honom. Just det. Ja, det var väl en liten överraskning. Han var inte så där jättehet i förhandsnacket, Golob, eller hur? Helt borta. Inte någon trodde på att Golob skulle gå till final och vinna, utan klart semifinal, men nej, han var en... Man ska aldrig räkna bort Golob, det får man aldrig göra, men han överträffade sig själv faktiskt. Annars är det ju de där gubbarna som är där uppe, nästan allihopa i toppen var ju med till semifinal. Hancock och Crump och Saifutinov och Nicky Pedersen och Holder, ja, såklart. Ja, tar du tabellen som den var inför Målilla och tog de första åtta gubbarna så var de med i semifinal. Så ja. Det är ju de som regerar. Men det där med Golob, om man ska kommentera det, det är ju att han har ju åkt långt ifrån sin kapacitet här under flera veckor. Ja, och vad kommer det sig? Ja, jag har fått för mig att han har varit väldigt less på något vis, men han kanske har haft lite problem med både maskinmaterial och sig själv. Han har inför det här nu jobbat hårt för att få fram bra maskiner och han har jobbat med sin egen fysik och komma igång igen. Just det, just det. Så du var ju på plats och jobbade med SVT på eventet. Yeah. Så du var där hela dagen, antar jag. Hur såg det ut? Var det någon överraskning, bortsett från de här åtta som körde? Var det någon utav wildcards eller någon svenska som gjorde bra ifrån sig? Ja, Thomas H. Jonasson gjorde ju inte bort sig, körde upp fem pinnar. Kanske hade hoppats på lite fler. Han låg bra med i flera hit, men gjorde några missar som gjorde att han tappade några poäng och inte kunde ta sig till en semifinal. I övrigt så var det väl kanske en liten besvikelse på Hampel, för han hade haft en väldigt fin tävling inför det här och tränade väldigt bra. Men det lyckades inget vidare för han. Nej, okej. Okay. Han är tillbaka från en skada, så att man kanske inte ska ställa så stora krav på honom. Utan det syntes, märktes tydligt att han var machotränad på den här nivån. Mm. Har du hört hur det är med Jonsson också, Andreas? Ja, jag har inte pratat med honom personligen, men jag har haft lite kontakt. Så han har ju slagit i skallen, lite stuka nacken och ena armen. Så att han är väl lite blåslagen och känner sig yr. Han fick en liten hjärnskakning. Men i övrigt är det ingen fara. Så, men han börjar vila några dagar. Var det någonting som du tycker var speciellt med den incidenten? Hade Nicky Pedersen någon orsak till det, tycker du? Ja, det är klart att det har han. Nu var ju Andreas, han missade första heatet, låg sist i det heatet och försöker runda Pedersen. Pedersen upptäcker ju det och i utgången på målkurvan så går Pedersen ut och stänger dörren. Och Andreas hinner inte slå av, utan han går in i planket och stupar i backen och hasar på skallen, alltså på hjälmen på den axeln. Så att det är klart att hade inte Nicky gjort en manöver så hade Jonsson klarat sig. Men är det någonting, var det på något sätt regelvidrigt eller var det, diskuteras det? Nicky blev utesluten, så att, och det var nog rätt beslut. Det var så. Man får alltså inte, man får inte stänga dörren så för någon som kommer farande med högre fart, eller? Nej, nu körde han ju på Jonssons framända och benet, så och det får man inte göra. Även om man leder och väljer spår så gjorde han ju en för snabb förflyttning över banan, bytte spår för snabbt, så att Jonsson hade ingen chans att parera på något sätt, utan han, man kan kalla det, han satt i hissen där och åkte på en vurpa.
Men det är att man blir utesluten, det betyder att i det hitet så fick han inga poäng. Jajamän. Men i övrigt fick han köra vidare alltså. Ja. Ja, men så funkar det. Bra. Som fyra i tävlingen, så Nicky åkte faktiskt bra. Ja, det måste han ha gjort då, om han nollade i det hitet. Och jag antar att han var väl lite omruskad efter en sån sak också. Det är väl aldrig kul att vara inblandad i sånt. Han tänker inte så mycket, utan han, det var nog lite tändvätska för han bara. Han var ganska het under helgen och han var tänd. Okej. Ja, där ser man. Och Antonio levererade återigen. Han är ju helt klart starkast nu, även om Lindgren också gick till semifinal. Men Lindbäck kom till final. Ja, det är ju, Lindbäck, han har aldrig åkt så här bra spel. Även om han har haft väldigt höga toppar emellanåt så... Och nu vann han ju i och för sig inte då, men han gjorde flera enormt bra hit. Åkte från fältet som ingen annan gjorde emellanåt. Och det är kul att se Lindbäck tillbaka i den här formen. För han, om man backar tillbaka sen 3 år så la ju faktiskt han av med speedway under en period. Mm. Han har gjort en fin comeback och har fått saker och ting att landa på plats. Sätter upp en fin målsättning och sen har ju ordning på grejerna nu, så han har ju verkligen toppat formen. Mm. Och man ser också att han nu var det otur för Jonsson som inte fick några poäng i helgen. Fick han några poäng alls förresten, Jonsson? En pinne bara. Han halkar ju efter där nu, för nu är det ju Lindgren på sjunde som faktiskt är lite jagad av Lindbäck nu på 92 poäng, 8 poäng bakom på 8:e plats. Ja, precis. Det här, Jonsson, han är ju 15 poäng efter Lindbäck nu, så det här kommer bli tufft till Jonsson. Det var en nyckeltävling för Jonsson, att om han hade lyckats då i mållilla, då hade han kunnat befästa sin 8:e plats i tabellen. Men nu riskerar han kanske att hamna utanför och inte vara med till nästa år. Ja, så kan det alltså bli. Vi pratade tidigare om det, om att Antonio vann ju ett hit, och även om han hade kommit nia där han då blivit inbjuden genom ett wildcard. Men det är kanske inte lika säkert med Jonsson då alltså. Nej, det kan vara så att Jonsson inte blir plockad. Men genom åren så har man alltid tagit med 9:e gubben också. Så att jag ska inte säga att han inte kommer få åka om han hamnar utanför topp 8. Men risken finns att han inte blir plockad. Okej. Ja, nej, men sammanfattningsvis var det alltså en härlig helg, och vi pratade tidigare om att Holder var den bland de topp 3 åkarna som du trodde mest på i helgen, och det stämde ju bra det. Han kom i tvåa. Ja, visst, jag hade ju tippat honom som vinnare, men nu kom han tvåa då, och han har ju fortsatt toppform, och han hade lika väl kunnat vunna den här tävlingen, men nu fick Gollop till en väldigt fin start i final hit och lyckades trycka ut det övriga fältet och koppla greppet. Så, men det kunde lika väl ha varit Holder som gjorde den grejen. Men nu har han i alla fall ryckt lite igen. Pedersen kom ju fyra och halkade efter lite igen, och Hancock kom ju inte bättre än sjua. Så han har fått lite försprång där i tabellen. Holder. 8 pinnar upp nu på Hancock, och Nicky ligger ju då ytterligare 3 pinnar efter Hank också. Han har ju kopplat greppet nu, Holder. Mm. Det är, alltså, man ska ju, det är klart att det kan hända mycket, men man tittar ju på form och senaste veckornas åkning och resultat, och då ser han ju verkligen ut att vara stor favorit att ta hem det, eller hur? Jo, men nej, så är det. Han har ju klättrat i tabellen här sista omgångarna, och även på serien åker han ju kanonbra, så han är ju sitt livs form. Mm. Ja, men det är kul. Och vet du när nästa gång är, när åker de nästa deltävling, den näst sista? Det blir i Vojens, Danmark, den 22 september, och därefter kör man i Toren, Polen, den 6 oktober. Mm. Okej, okay. 2 deltävlingar. Ja. Just det. Sen har vi också lite svenska race. I veckan har vi avgörs det allsvenskan, va? Vilket lag som går upp? Ja, det står ju mellan Rospiggarna och Smederna. Mm. Så det kommer ju bli väldigt tufft. Framförallt då kanske för Rospiggarna, i och med att Jonsson är skadad nu och kanske inte ställer upp. Det vet vi ju inte. Han har sagt att han åker inte om han känner sig yr och dissig och inte på hugget.
Så vi får se vad som händer med Jonsson. Du hade väl de som lite favoriter i alla fall så länge Jonsson var hel, va? Ja. Men nu är det inte lika, nu är det nästan, har det svängt menar du att Smederna kanske är lite favoriter? Om Jonsson är borta. Det kommer definitivt bli tufft alltså, men det kan nästan, ja, är det inte Jonsson med då är det ju, då faller nog favoritskapet på Smederna. Ja, okej. Och vad gäller elitserieavslutningen, vad har vi framför oss? Där har vi ju då imorgon möte mellan Dackarna och Piraterna nere i Målilla, och vi har Indianerna Vetlanda i Kumla. Just det. Vad tror du om dem då? Alltså det här är ju fyra lag. Man skulle kunna ta vilket av de här lagarna som helst kan bli svenska mästare. Det går inte att särskilja något ifrån det övriga. Förutom att Dackarna kanske är lite försvagade utav Jonssons skada. Och Bofinden har också blivit skadad. Så där har man ju en liten försvagning. Så det då blir Piraterna lite favoriter kanske i den möten. Men mellan Indianerna och Vetlanda så ja, det är hugget som stucket. Det enda man kan plocka fram där det är ju att Vetlanda har vunnit de tidigare mötena i år och att de är väldigt starka på hemmaplan. Det gäller för Indianerna att ha en liten buffert med försprång inför det då. Åker de som de gjorde mot Hammarby förra veckan så då blir det tufft för Vetlanda. Ja, det kan man tänka. Ja. Ja. Vad spännande. Okej, men då går båda de matcherna imorgon och så är det turerna då en vecka senare. Det är med en dag mellan de där 18 och 19 körs returerna. Nästa vecka, ja precis. Ja, just det. Okej. Ja, nej, men om du ska sticka ut haken då och säg vilka som möts i final. Dra på en chansning. Det är ju, jag vet att det är svårt. Ja. Nej, men jag har nog, då får man nog plocka fram Vetlanda trots allt. Med hjälp av deras hemmabana. Ja. Och sen då kanske med det skadedrabbade Dackarna som på pappret har ju ett kanonlag. De är väldigt namnstarka, så får väl Piraterna vara lite favoriter där. Så det kan stå mellan Vetlanda och Piraterna i slutändan. Okej, vi får se. Det kan ju bli tvärtom också, men det ska bli spännande att följa. Absolut, ja, det är helt öppet. Ja, men det är bra, Erik. Då kommer du att göra några mer framträdande SVT i höst, vet du? Det blir nog lite mer de här avslutande lagtävlingarna. Okay. Det blir inget mer Grand Prix. Ja, okej. Ja, men det är bra. Ja, nej, men då tackar vi för idag, så hörs vi snart igen då. Ja, det gör vi. Okej, ha det bra. Ja, detsamma. Hej. Hej.